Då sitter jag här med Jakob Olofsgård ner från Jönköpingstrakten. Visst stämmer det? Stämmer. Från självaste Småland, Jerusalem, Jönköping. Just det. Du jobbar som pastor i en församling där. Ja, jobbar som ungdomspastor i Immanuelskyrkan i Jönköping. Och det har jag gjort sedan ett halvår tillbaka. Mm. Nu befinner vi oss på en konferens i Stockholm som jag, det är ett liksom relativt nya sammanhang för din del. Ja, det är det faktiskt. Jag är skolad inom Alliansmissionen och det ligger ju väldigt nära Missionskyrkan. Alliansmissionen ligger nära det mesta. Men steget till Missionskyrkan är inte så jättestort. Vi kommer ju faktiskt vara i samma himmel. Och så. Men det är nya människor, det är nya personer, det är nya möten, man får sätta sig in lite i en annan organisation och det är mycket. Du, temat för den här konferensen är ju öppna väggar, eller stängda väggar och öppna väggar. Tycker du, hur känns det nere i Jönköping? Kör ni med öppna väggar där? Ja, vi har ju väggar i vår kyrka och det är ju bra. Vi som är en stadsförsamling så lever man mitt i smeten och jag tror att vi ofta tänker att vi är väldigt öppna. Vi tänker att vi finns där och vi har öppna dörrar och öppna portar och allt man kan ha, kafé och soppluncher och massa sådana saker som gör att man blir öppen i kyrka. Och vi tror nog att vi är mer öppna än vad vi är. För det är inte så rackens många som har så mycket koll på kyrkan, inte ens i Jönköping. Så att vi kan bli mycket bättre på att vara öppen och det som, eller öppen är ett ord, men att vara transparenta. Att man ska se genom väggarna och genom det vi gör. Det kan bli mycket bättre. Du, vad tycker du hittills har varit mest givande under de här dagarna? Mötet med människorna är ju nummer ett. Det pågår väldigt mycket samtal, det är mycket seminarier, hela tiden seminarier. Och ibland så blir man så korvstoppad så att man tar ett break och då sätter man sig åt en intressant person och sen talar man med den. Så att det ger väldigt mycket. Men bredden i seminarierna, bredden har varit givande. Det är breda, oerhört breda seminarieperspektivet som kommer. Idag har jag suttit och lyssnat på Demken, en professor i Göteborg, och hennes syn på religion och politik. Och i eftermiddag har jag suttit och lyssnat på Pelle Hörnmark som har en helt annan approach. Men de båda två talade om samma sak, fast på olika sätt. Och den bredden, jag vet knappt om man hittar den bredden någon annanstans. Så den är fantastiskt bra. Du, vad är din känsla kring snacket när det gäller den gemensamma kyrkan? Jag antar att det pratas en hel del kring det vid fika och lunchborden. Jättemycket. Det är, man ventilerar och man driftar och man tänker. Och för mig som kom in med mycket utifrån ögon nu in i detta och se vad som är på gång. Så jag har inte innan satt mig in i det hela, men tänkte att nu på konferensen, nu ska jag sätta mig in i det. Och så lyssnade jag på Lasse som är en av de som driver detta igår. Och med skärpa och humor, det handlar mycket om organisation och mycket om stadgar och mycket om uttrycka sig och protokoll och allting. Det får ju för guds skull inte bli fel någonstans, men man gör det med att man har målet, the bulls eye, pratar man om att det är evangeliet, det är missionsbefallningen, det är Johannes 3:16, det handlar om. Så man kommer åt kärnan, och alla de här tre gamla samfunden, tre gamla frikyrkorna, kommer ju tillbaka till kärnan igen genom detta nya, och då öppnar sig mycket nya dörrar, mycket nya möjligheter som jag tror folket där ännu inte har fattat vilka möjligheter det står för. Men det är också utmaning i förändring som kan vara jobbig. Man måste vara modig att kunna ta den här utmaningen. Men man är verkligen på gång nu. Då låter det från din sida sett som att det är ganska positiva känslor kring just framtiden. Ja,
är en sann ekumen, så det måste det vara. Och det blir hur man väljer att se på det. Väljer man att se det som en möjlighet eller väljer man att se det som ett problem? Är man lösningsorienterad så är det här ju en gigantisk möjlighet. Och stämningen här, när jag gått runt och pratat med mycket av de här människorna jag inte mött innan, så finns en viss vånda för vissa frågor, men det känns som det har vänts till att bli mer positivt kring det som kallas för GF-kyrkan, gemensamma framtidskyrkan. Det har lyfts under den här konferensen och det är roligt. Mm. Är det det du tar med dig framförallt härifrån de här dagarna? Jag tror med mig så jättemycket. Jag vet inte om det är just den saken, men det är en stor sak. Den tillsammans med något seminarium som man måste ta med sig det och bära med sig det hem och sätta sig hemma i en kopp kaffe i sin fåtölj och låta det sjunka in ett sepp till. Och att man har goda kontakter med nya människor och nya kollegor som jag kommer att ha kontakt med efter detta. Det är gott. Jättebra, du. Tack så mycket. Lycka till. Tack.